Ja, då har jag fått passet direkt efter lunch. Och sömnforskarna kallar det här passet precis efter lunch för post-lunch dip. Och då blir man trött. Och då tänker man, blir man det för man har ätit och har mat i magen? Nej, utan det beror på att det är ungefär 7 timmar sedan man gick upp. Och då stiger melatoninnivåerna i kroppen. Och då säger sömnforskarna så här att det kan man lätt råda bot på genom att 1. Dricka kaffe, 2. Springa i trappor och 3. Ta en tupplur. Kaffe är okej, de andra 2 får ni vänta med. Jag heter Emil Billbäck, jag är vd på företaget Bone Support. Bone Support är ett medicintekniskt företag med en unik teknologi för att behandla skelettskador. Vi har 3 produkter i kommersiell fas, alla 3 under varumärket Cerament. Bone Supports ursprung är den betydande, omfattande forskning som har gjorts vid Lunds universitetssjukhus just på skelettskador och benläkning. Vi är 80 anställda, har huvudkontor i Lund. En tredjedel av vår personal sitter på huvudkontoret i Lund. En tredjedel runt om i Europa. Mestadels i försäljningsorganisationen. Och en tredjedel i USA eftersom det är vår viktigaste marknad. Helåret förra året omsatte vi ungefär 100 miljoner. Och tack vare att vi är sprungna ur universitetssjukhuset och den stora forskning som har gjorts där, så är våran produkt Cerament mycket väl dokumenterad och har ett stort batteri av kliniska studier som stödjer de påståenden som vi gör om produkten och som visar de fördelarna som finns för produkten just för både läkare och för patient. Och produkten självklart har mycket starka patent som skyddar vår teknologi. Så vad är det då vi gör för någonting? Vad är det för medicinskt behov som vi adresserar? Det är så här att om man får om man får en skada på skelettet så läker den av sig självt normalt om man är en någorlunda frisk individ. Man kan gipsa exempelvis en arm och sen så läker den ihop och sen har man inget R i benvävnad utan den läker ihop helt normalt. Men det finns ett antal tillfällen då inte detta fungerar, när den naturliga läkningen inte fungerar. Och det vanligaste är vid trauma. Trauma är samma som olycksfall. Och den vanligaste orsaken här är trafikolyckor. Eller om man åker på elskoter, en fotgängare kanske som blir påkörd av en bil. Men i USA även ballistiska skador, det vill säga skottskador. Det kan vara så enkelt som någon ställer sig på en stol och tvättar fönstren hemma och ramlar oturligt så kan man få en skada som inte läker av sig själv. Andra orsaker är revisionsartoplastik. Det är ett långt och krångligt ord men det betyder att man byter ut en konstgjord led, alltså en ledprotes. Det utförs ungefär 20 000 höftledsoperationer i Sverige varje år. Samma med knäledsoperationer. När de byts ut så får man en förlust av benvävnad och detta måste ersättas. Beninfektioner. När ett ben blir utsatt för en infektion så stängs blodcirkulationen av och benet dör. Och då har man ett problem. Alla de här situationerna så finns det självklart produkter och det är det jag ska prata om vad det är vi gör. Cystor och bentumörer måste avlägsnas från skelettet och lämna då ett tomrum, ett hålrum som gör att skelettet blir instabilt. Och fot- och ankelskador och framförallt diabetessår har en tendens att bli infekterade som sprider sig sen till benet. Och tittar man då på storleken av den här marknaden, vi är ett litet företag, vi fokuserar på Europa och USA. För närvarande har vi sagt nej till alla andra marknader för vi hinner inte helt enkelt utan vi fokuserar oss. Och på de här marknaderna så genomförs det varje år 650 000 operationer just för att behandla ben som inte läker naturligt. Och som ni ser då, trauma, olyckor är den största anledningen till att ben inte läker. Och om ett ben inte läker av sig själv så måste det åtgärdas. Det går inte att säga vänta och se. Kära patient, kom tillbaka om några månader, utan det måste behandlas. Hur har detta behandlats historiskt?
Ja, återigen, då tittar vi på den här grafen och så ser vi de 650 000 operationerna. Den här marknaden är värd ungefär en halv miljard US-dollar och växer med 5% per år. Så det är en stor marknad. I takt med att vi får en äldre och äldre befolkning så ökar också antalet ben som inte läker naturligt. Och om vi tittar på Europa specifikt, så har siffrorna hoppat runt lite här, men 31% av behandlingarna idag sker på så sätt att läkaren öppnar upp eran höft och tar och karvar ut benvävnad från höften och lägger i den skadan som har blivit i exempelvis armen. Om man faller från en köksstege exempelvis är det ju oftast armen man bryter. Då använder läkaren din egna benvävnad för att läka armen. Och det har visat sig att i ungefär en femtedel av fallen så fungerar inte detta riktigt, utan då måste operationen göras om. Och det största problemet egentligen det är att patienterna, upp till 40%, klagar på smärta, inte från armen, utan från höften där benvävnaden skrapades ut och togs. Och när ni träffar kanske era släktingar och vänner på julmiddag här om någon månad, så fråga om inte det är någon som har den här erfarenheten. För jag är ganska säker på att alla har någon i sin bekantskapskrets som har upplevt det här problemet med smärta just från där man tar transplantatet. Så att för att få bukt om detta så har man lanserat någonting som heter allograft, och det är ungefär 30% av marknaden också. Och det är ben från avlidna personer som finns i benbanker runt om i Europa och USA. Problemet med det är att det är någon annans benvävnad och det accepteras inte alltid av kroppen. Så att här finns det en avstötning som ligger mellan 25% och 50%, och en avstötning innebär att proceduren måste göras om. Och vad är det då vi erbjuder? Vi erbjuder en produkt som är ett syntetiskt alternativ. Helt syntetiskt. Och det är framtaget specifikt just för att ersätta autograft och allograft, som är organiska material. Vår produkt består av två mineraler. Samma mineraler som ert egna skelett är uppbyggt av. Bara att vi framställer dem syntetiskt. Vi är de enda i världen som kan göra detta. Vi har starka patent och det här är vår skyddade teknologi. De här produkterna förpackas enkelt i en spruta som ligger i rumstemperatur på en hylla nära operationssalen. Enkelt och bekvämt för läkaren eller för sköterskan att använda. När man sprutar in vår produkt, Ceramend som den heter, och man tänker att man har två benpiper som inte har läkt ihop. Man sprutar in Ceramend i det här hålrummet, så stabiliseras benpiperna och börjar omedelbart ombildas till eget ben. Så efter 6-12 månader, beroende på hur bra läkningsförmåga man har, så har vår produkt helt resorberats av kroppen och ersatts av eget ben. Och där ser man också både i röntgen och i vävnadsprover. Detta är bekräftat med kliniska studier. Och även blodkärl, nerver, benhinnor med mera återskapas. Så att det här är en stimulans av naturens egna läkningsprocess. Inga biprodukter blir kvar i kroppen. Det mest negativa som kan hända i den här processen, det är ifall det skulle bli en infektion. Blir det en infektion så stannar benläkningen omedelbart. Och därför så har vi två av våra tre produkter som innehåller antibiotika. Så att man behandlar eller till och med förebygger en infektion lokalt, direkt där skadan finns. Och det vet ni att multiresistenta bakterier är ett jättestort problem, men det kommer ju från det att man tar piller. Så att behandla lokalt har en helt annan effekt och skapar inte multiresistenta bakterier. Utan det är en effektiv behandling på plats. Det är så här att med den här produkten så försöker vi förändra behandlingsstandard. Vi är ute varje dag, mina produktspecialister är ute varje dag, pratar med läkare och försöker få dem att låta bli patientens höft och istället använda ett syntetiskt alternativ. Då krävs det kliniska studier. Jag tänkte visa er två av alla de många kliniska studierna som vi har publicerat. Och den första, den är faktiskt inte publicerad ännu. Det är en studie vi har jobbat med sedan 2013. Den är inskickad till en stor medicinsk tidskrift och vi tror att den kommer bli publicerad någon gång inom de närmsta veckorna. Den här studien är gjord på
patienter som har skadat skenbenet i en trafikolycka. Det är nästan 140 patienter som har inkluderats, som ni ser, ända sedan 2013 på de 20 största olyckscentrarna i Tyskland. Och då har man jämfört att behandla med Cerament, våran produkt, eller att behandla med standardbehandlingen som är patientens egna höft. Den här studien blev klar i slutet på förra året. Och sen har vi jobbat med manuskriptet och skickat in det till en tidning. Men resultaten var så häpnadsväckande så vi valde att publicera vad som kallas top line result, det vill säga slutresultatet. Vilket är att de första data som kom från den här studien visar med tydlig signifikans, alltså tydlig statistisk validitet, att våran produkt är lika bra i läkningen som din egna benvävnad. Det vill säga att det utesluter och eliminerar behovet av att ta och transplantera benvävnad från patientens egna höft. Och den här studien tror vi kommer att kunna förändra hur patienter behandlas i framtiden. Så att snart publiceras den och det kommer att bli en världsnyhet. Så att läkningen kan vi visa, läkningen är lika bra som din egna benvävnad. Men det andra stora problemet vi pratade om, det var ju infektionsrisken. Och det kom en studie precis innan sommaren, den är inte sponsrad av oss. Utan det är sjukhuset som själv har gjort denna. Det är en grupp i Manchester som behandlar väldigt många av de svåra bilolyckorna från motorvägarna runt Manchester. Och den här studien är gjord på 51 patienter med... Vanligtvis är det motorcykelolyckor, det vill säga patienten är oskyddad och rullar runt på asfalten och får rejäla vävnadsskador. De här olyckorna leder i upp till 50% infektionsrisk. Så förekomsten av infektion hos de här patienterna är 50%. Och tyvärr är det så att 16% av de här patienterna normalt sett i litteraturen bakåt, om man tittar bakåt, tvingas till amputation. Den här gruppen i Manchester valde att börja jobba med oss och att behandla med vår produkt Cerament G som innehåller gentamicin som är en mycket potent antibiotika. Och resultaten är helt enastående. Från 52% förekomst av infektion till 0%. Det var ingen av de här 51 patienterna som utvecklade en infektion. Och det var en patient av de här 51 patienterna som tvingades amputera istället för normalt 16% i litteraturen. Och den här gruppen som gjorde den här studien fortsätter nu att utveckla studien vidare för att se vad innebär detta för patientens liv såklart och vad innebär det hälsoekonomiskt att kunna rädda ben från att bli amputerade. Så helt enastående resultat. Jag sa att vi var i kommersiell fas. Hur går det då för oss? Den här grafen visar LTM, det vill säga sista 12 månaderna i svenska kronor från kvartal 1 2015. Och vad vi ser här är en mörkblå graf som är vår försäljning i Europa och övriga delar av världen. Men det är mestadels Europa vi har försäljningen. Och vad ser man här? Jo, då ser man en kraftig och stark och solid ökning. Det är faktiskt så att varje kvartal har varit en ny all time high för oss, ett nytt rekord. Och det fortsätter. Ökningstakten i det senaste kvartalet, vi rapporterade var plus 59% på försäljningen. Den ljusblå stapeln visar Nordamerika, USA. Och här har det skett stora förändringar. I USA så jobbade vi med en av världens största ortopedföretag som heter Zimmer Biomet. Och som ni ser så har de gjort ett bra jobb att distribuera produkten. Men Zimmer Biomet har ungefär 30% marknadsandel i USA. Och när jag började för 18 månader sedan, och jag har ju också jobbat tidigare 4 år i USA som just ledare av ett ortopedtekniskt företag, så konstaterar jag att vår produkt marknadsförs ju bara till den tredjedelen av marknaden där Zimmer Biomet har sina kunder. Den här teknologin är alldeles för bra för att bara presenteras för en tredjedel av marknaden. Så jag visade upp kontraktet med Zimmer Biomet och har bytt ut dem och har nu istället 40 stycken oberoende distributörer med tillgång till över 500 säljare som når alla stater, alla målgrupper istället för bara en liten del av marknaden. Och det är det ni ser i den här grafen. Den lila delen här,
Det är den försäljningen som börjar komma med det nya distributionsnätverket. Och då ska ni betänka att när vi såg upp kontraktet med Zimmer Biomet så fick de fortsätta sälja produkten till i maj i år. Så att försäljningen som ni ser här egentligen kommit igång först efter det att Zimmer Biomet inte längre kan sälja produkten. Så att det är klart att nästa kvartalsrapport som vi kommer med den 7 november kommer vara väldigt intressant att se hur detta utvecklas. Tittar vi på det finansiella, och det här är ganska mycket siffror, men jag vet att ni har detta i ert material sedan, och kan ni gå tillbaka för detta, och det är också allting här i publikinformation. Jag kommer att prata väldigt kort om detta bara. Det här är en enkel finansiell översikt från försäljning ner till vinst. På försäljningen så ser vi då vilken betydelse det har haft att vi har sagt upp avtalet med Zimmer Biomet. Vi kommer från en nivå som ligger uppåt 45 miljoner, 44 miljoner. Och förra året gick ner till 30 miljoner för att visa upp avtalet, och de sålde slut sitt lager. Och så börjar det nu igen komma tillbaka omsättningen när vi har de nya distributörerna. Mycket stark utväxling i Europa. En bruttomarginal som ligger på 86% och förväntas fortsätta öka i takt med att USA växer till sig igen. I USA har vi en bruttomarginal på ungefär 93%. Så att den här räknar vi med att den kommer gå upp. Vi ser stora investeringar i vår försäljningsorganisation. Självklart, när vi har sagt upp avtalet så har vi också utrustat vår organisation i USA med personer som är lämpade att driva den marknadspenetrationen som vi vill se. Så att på bottenlinjen så gör vi ett negativt resultat. Men vi har en ganska så rejäl kassa att redan ta ifrån. Nu kommer jag börja komma till slutet på den här presentationen, och vad jag kan berätta är att vi förväntar oss ett väldigt stark 2019. En kraftig försäljningsökning mot föregående år. Och det gör vi på grund av att vi nu har den jobbiga omställningen i USA bakom oss. Den är avklarad. Nu kommer försäljningstillväxten. Vi har dubblat nästan vårt europeiska försäljningsteam. Den kostnaden är tagen. De här personerna är redan rekryterade. Så vår kostnadsmassa kommer ju inte fortsätta öka, utan den har vi tagit upp nu till en nivå där vi ska börja leverera. Vi har den nya studien som vi tror kommer att börja ändra behandlingsstandard. Vi kommer utöver detta också med hälsoekonomiska data, och ni kan se utvecklingstakten i Europa för våra antibiotikafrisättande produkter. De antibiotikaprodukterna vi har, de står för nästan 85% av vår omsättning i Europa. För läkarna tycker att behandla med antibiotika lokalt är en sån stor fördel. Så att även om inte det finns en infektion så använder de vår antibiotikaprodukt för att förebygga infektionen. Även om det är en väldigt liten risk så tycker de att värdepropositionen är så stark med den här produkten. Så därför säljer vi nästan uteslutande nu antibiotikaprodukterna i Europa. Efter 2019, vi har inte lämnat någon guidance för 2019. Vi säger bara att vi kommer ha en stark tillväxt. Efter det kommer vi växa med 40% per år på topplinjen. Och vi är finansierade för att exekvera vår strategi. Då avslutar jag med att visa en bild över viktiga milstolpar för Bone Support. Varför är detta ett spännande företag att hålla ögonen på? Mycket av de stora förändringarna har skett under förra året när jag tillträdde som vd. Och vi har väldigt spännande tid framöver. Med hälsoekonomiska data och den här tyska studien som publicerades under kvartal 4. Men också att vi lanserar i Kanada. Vi lanserar i Australien med sjukvårdssystem som är väldigt lika det engelska. Där vi har haft en enorm framgång. Och framförallt så vill jag poängtera de här tre boxarna. De här orangea boxarna. För de visar en mycket stor klinisk studie som vi har igång just nu i USA på 230 patienter som vi räknar med kommer att ge oss data så att vi kan få en godkännande för våra antibiotikaprodukter också i USA. Antibiotikaprodukterna är det som driver vår företagsförsäljning oerhört kraftigt i Europa, men de finns ännu inte i USA, och det kommer den här kliniska studien att ändra på. Det konkluderar min presentation med hela 13 sekunder till godo. Tack så mycket. Tack så mycket, Emil. CERAMENT
låter nästan som trolleri. Man blandar ihop en massa, man skjuter in det i det trasiga benet eller hålrummet i benet och sen ombildas det till ben. Men kan, förutom den här trollerieffekten, kan du dra igen de här viktigaste skillnaderna om man jämför med cerament med traditionell benlagning, alltså autograft? Mm. Vad är skillnaden? Ja, alltså trolleri, du har helt rätt i det. Det trodde man kanske också för 10 år sedan. Man sagt att vi kommer ha mobiltelefoner, vi kan titta på film och vi kommer kunna boka kalendermöten och liknande. Det är också det känns som magi. Men det här är faktiskt naturens egna läkning som vi har hittat ett sätt att replikera. Så tidigare så fanns det olika alternativ och det var ju då att ta patientens egna benvävnad eller benvävnad från avlidna personer. Just det. Mm. Men det fanns också syntetiska alternativ och de syntetiska alternativen är i stort sett lim. Du limmar ihop benpiporna. Mm. Jag vet inte om någon har testat en gång med ett äppelträd. Och det ombildas inte till ben? Alltså. Nej, det gör det inte. Utan limmet har man med sig då resten av livet. Det bryts inte ner. Våran produkt bryts ner och det är en garanti för att också blodkärl och liknande ska återbildas. Det gör de ju inte när du har lim. Mm. Men skillnaden mot autograft, alltså där man tar ben från den egna kroppen och stoppar in det på ett annat ställe, det är att man slipper då karva i de här två operationstillfällena bland annat. Då. Precis. Mm. Och sen att man kan ha den här antibakteriella eller tillsätta antibiotika i den här massan man stoppar in. Det stämmer. Så man kan säga att man använder ett syntetiskt alternativ istället som man tar direkt från hyllan. En autograft procedur tar i snitt 23 minuter. Och det vet vi ju att sjukvården har långa köer, lång väntetid. Och 23 minuter multiplicerat med 160 000 autograf per år, det blir ganska mycket tid över. Mm. Men om vi tittar på, vad är det då som är nackdelarna? Är det här mycket dyrare än de traditionella sätten att laga ben? Ja, det är jättesvårt att säga. En standardbehandling av den här produkten kostar mellan 20 och 25 000. Vad vi jobbar med hälsoekonomi är det för att försöka förklara också för sjukvården vad kostar varje extra minut i operationssalen. Mm. Vad kostar ett amputerat ben? Det är ganska svårt att sätta pris på, men vi kommer göra ett försök i alla fall. Och då är vi ganska övertygade om att man kommer se att det här är ett väldigt kostnadseffektivt sätt. Ett modernt sätt att behandla de här problemen med. Ja, just det. Men det handlar mer om färre komplikationer och färre behandlingsdagar. Mm. För själva ingreppet är dyrare än det traditionella, eller? Vi har inte gjort den jämförelsen. Det är som att jämföra äpplen och päron. Men vad man kan titta på, det är självklart om du skulle få en infektion. Så jag vill säga att det är en person som har brutit lårbenet och fått en infektion. Den traditionella sättet att behandla är att du kommer in till sjukhuset och man öppnar benet. Yeah. Sen lägger man i plastkulor med antibiotika. Yeah. Stänger och så får patienten komma tillbaka efter 6 dagar. Och så öppnar du och gör om proceduren till dess att du har läkt infektionen. Och varje av de här besöken på sjukhusen kostar ju tillsammans mer än om du fixar det vid ett tillfälle. Ursprungligen. Ja. Nu fick vi en jättebra Twitterfråga här och det handlar, kommer vi in på vad det är för typer av skador man kan behandla. Ni pratar ju framförallt om trauma, alltså att man har skadat, det fallit eller bilolycka eller vad det kan vara. Nu kommer en fråga här, kan produkten användas för artrospatienter? Nej, det kan den inte. För det här handlar om ben och benvävnad och artros beror främst på skador i brosk. Mm. Och brosk kan man inte ersätta med detta. Så att för att byta en knäled till exempel orsakad av artros, det kan inte ni göra någonting åt? Eller? Nej, men när man byter knäleden så ska den ju fästa någonstans. Ja, och där kommer ni in. Och där kommer vi in. Mm. Den knäleden fäster ju i benet, i skenben och i lårben. Mm. Och för att få den fästningen att fungera så kan man använda cerament. Mm. Men hur ser du på användningsområdena? För ni pratar ju mycket om det är ju den här depressionsfrakturer, alltså skador och sådär. Ser du andra, det verkar vara er huvudmarknad då alltså. Men ser du andra applikationer eller till områden där ni kommer kunna använda cerament nu eller i framtiden? Ja, det vanligaste är ju trauma, det vill säga olyckor. Mm. Blir det halt ute och någon ramlar och bryter så är cerament ett väldigt bra alternativ. Mm. Men sen som jag hade på en slide där också, cancerbehandling. Alltså cancer som sprider sig till skelettet. Mm.
Om man avlägsnar en tumör ur skelettet så blir det ett hålrum. Mm. Och då vet man då att gör man ingenting åt detta så finns det väldigt stor risk att benet bryts. Mm. För att det blir väldigt tunt. Men är ni redo att gå in och göra produkter för den typen av patienter också? Det är en godkänd indikation redan. Okay, så där har vi en stor del av vår försäljning är att man använder sediment för att återskapa det benet som tumören har trängt undan. Mm, okej, okay, jag förstår. Vem har första publikfrågan? Ja, tack. Jag ska be att få upprop. Är bensår ett trauma, var frågan här från bensår första raden. Är ju en produkt som jag har jobbat jättemycket med tidigare uppdrag. Bensår är ett jättetrauma för den patienten som har det. Men skillnaden mellan diabetessår och bensår är att diabetessår har en tendens att infektionen sprider sig till benet. Det ser man inte lika mycket hos bensår. Så att vi behandlar mycket fler patienter med diabetessår än patienter som har bensår. Bensåret har ju en venös bakgrundskomponent medan diabetessåret har en arteriell komponent. Det blev lite komplicerat, men svaret är inte så mycket. Nej, var du nöjd med det svaret? Ja. Då tittar vi på marknaderna geografiskt. Där. USA har ju varit er värstingmarknad. Jag tror 2017 så var väl 60% av intäkterna kom därifrån. Hur ser det ut nu med tanke på allt som har hänt på säljsidan? Jag tycker vi har kommit igång väldigt starkt. Och jag visade hur försäljningen ser ut kvartalsmässigt. Den ligger på den nivån som jag hade förväntat mig. Mm. Jag har ju, som jag sa, jag har jobbat i USA och jag har gjort den här typen av förändringar förut. Så jag vet ju ungefär vad jag ska förvänta mig. Mm. Och jag tycker vi har sett de senaste 3 kvartalen som en tydlig bekräftelse på att det vi har gjort är rätt saker. Men självklart så kommer kvartalsrapporten den 7 november att vara en typ av vattendelare. Mm, och visa, ligger den i linje med förväntningarna? De blir jättenyfikna när du säger sådär. Men på resultatsidan har det inte sett så himla bra ut. Ni har ökat förlusten. Vad beror det på? Jo, det är ju så att om man vill satsa, om man vill vara offensiv. Jag tycker när jag kom in i det här bolaget så såg jag ett företag med en fantastisk potential. Jag gick till styrelsen omedelbart och sa att vi kan göra mycket mer. Mm. Jag vill investera. Och nu har vi tagit den investeringen. Det är så här att när vi anställer, som det här året har vi anställt 5 extra säljare i Tyskland, så börjar inte de generera intäkter första dagen. Utan det tar 5-6 månader att de ska komma igång. Mm. Men den kostnaden är ju tagen. Så att jag kan nog djärvt säga att vi ska förvänta oss en resultatförbättring framöver. Okej, så när vänder ni till vinst då? Har du någon sån prognos? Eller? Nej, jag har sådana prognoser, men jag lämnar inte ut en data. Mm. Jag tänkte om vi byter från USA då, där det har hänt jättemycket på säljsidan. Ni har bytt distributionspartner och så vidare. Och går till vår egen världsdel. Europa, här har vi ju något som kallas MDR-direktivet som är på väg att rullas in här som påverkar alla, framförallt medtechbolag. Ska vi först bara skissa, det handlar om att man ska veta vad det är för någonting som produkterna består av. Hur påverkar det er? Så MDR är väldigt bra. Det är ett nytt direktiv på alla medicintekniska produkter som mycket tydligt ställer krav på att tillverkarna har kliniska data och har dokumentation och kvalitetsdata så att de produkterna som hamnar på människokroppen inte är skadliga. Mm. Så det här är ett väldigt bra, väldigt starkt direktiv. Och det här kommer drabba alla företag i branschen. Men Bone Support, vi känner oss väldigt trygga med detta. Just i och med att vi kommer från så många år av forskning. Mm. Vi har väldigt mycket dokumentation. Så att vi känner ingen oro över detta. Utan vi känner det snarare som ett bra möjlighet för branschen att höja sin kvalitetsnivå. Ja, så det påverkar inte varken på upp- eller nedsidan som du ser, eller? Det tror jag inte. Nej. Hade vi en sista fråga från publiken? Ja, tack. Ja, precis. Bara fråga. Patent är ju jätteviktigt för den här typen av bolag. Hur länge skyddar era patent och vad skyddar de? Vi har ju som sagt 100 patent. Så att många av de här är också sammankopplade. Men
kärnpatenten kan man säga, som skyddar verkligen kärnan av verksamheten, de nuvarande gällande till 2034. Men sen så har vi ju en stor forskningsavdelning som hela tiden bygger på innovationer som gör att patenten förlängs. Så att patentsidan kan man känna sig väldigt trygg vad det gäller Bone Support. Okej, det fick bli sista frågan. Vi hade en fråga till, snabbt. Fortsätter ni att utveckla nya produkter helt kort? Jag försöker svara jättesnabbt på det. Det som jag släppte marknaden är att vi har två produkter som vi forskar på som bygger på Cerament-plattformen, samma teknik. Och en av de produkterna är en kombination med osteoporosmedicin, det vill säga benskörhet. Och en annan produkt är för att få benläkning att ske snabbare. De ligger i tidsperspektivet framåt. Det verkar som kaffeinjektionen kickade in nu, för vi hade en till fråga här. Nu viftar sig. Jättekort, tack. Precis. Man blandar väl precis innan man injicerar. Men hur lång är hållbarheten på hyllan? I snitt mellan 2-3 år kan man säga. Det fick bli sista frågan. Stort tack, Emil. Tack så mycket. Lycka till. Tack.